grunnene til at det ikke gikk Vipers vei var at forsvaret ikke satt som det skulle. Fram hemlöpförsvaret. Jag trodde faktiskt ändå att vi skulle ha lite bättre pejling på deras bästa spelare och vad de gör. Sen i anfall, det blir lite avslaget, lite lättläst, lite så här stolpigt nästan. Men vi får ta med oss det och se vad vi kan göra åt det mest. Kvinnornas landslagstränare hade också tagit turen ner till Aquarama. Han beskriver hemmelagets insats som tam. Det var lite överraskande tamt av Vipers bakover, försvarsmässigt. Särskilt ja, första omgång så fick de inte ordentligt tag på Byåsen som spelar en god kamp. Alltså Byåsen är god idag och för att Vipers ska ha chans att slå Byåsen så trängde de ju hålla dig ner mot 20 insluppna, men idag blir det 31 baklänges så det är lite för mycket mot ett lag som Byåsen. Så till trots för att Sakura tar mycket baller, räddar ganska mycket, så klarar liksom inte